Vad ska jag nu köra då, boys? Apekogma. Nej, ingen jävla kogma. Tror jag kan. Nej, men alltså inte det helt sist. Det måste ju gå liksom. Kartus. It's going. Kartus går faktiskt. Jag vet. Yumi. Jag har inte Kartus, tror jag inte. Yumi, ja det går ju. Synd. Jag vet vad du ska köra. Ska jag testa Jax kanske? Nej. Nej, det var ugant. Jo. Jaha, okej. Tjubo kommer på den. Ja. Jag vet en som du aldrig körde innan. Rengar heter han. Rengar? Ska jag testa Rengar? Jag hade spelat Kane. Jag har inte Kane. Nej. Han är ganska kul. Jag kör farm med Rengar. Det var fan kul alltså. Jag tror Kane skulle passa på Robbans spelsen. Nej, jag tror det också faktiskt. Jag kan köpa nu om jag hinner. Ja. Gör det. Nej, måste köra Nasus. Åh, oh, det där skinnet är coolt. Eller jag är i Splash of. Det är coolt. Det lät som en liten excited 12-åring. Okej, okay, vad ska man börja här med då? Q, eller? Jag vet inte vad den här gubben gör, helt ärligt. Du ska börja med Q, ja. Din Q gör, hoppar du fram och typ gör en liten pirouette och tar skada. Eller inte tar skada, men du ger skada. Jag skadar på sig själv. Jävla bra gubbe. Din W så typ kan du slowa, tror jag, i den vanliga formen. Din E kan du gå igenom väggar. Ja, och den typ är OP så fan alltså. Och jag antar att du vet vad din ult gör. Jag typ hoppar på honom, det är allt jag vet. Ja, och så typ tar du lite skada i slutet. Tar alltså, jag skada? Nej, du tar skada på dem. Nej! Eller kinden. Vänta, stanna här, jag ska testa min Q. Okej. Okej. Ja, jag har den snart ändå, det är lugnt. Ska jag säga? Ja. Det är man, André. Lobbyn. Han bara, nej inte Robban. Jävlar, han clear it, bro. Åh. Kolla, jag kan det är fan ingen tanke i... Ja, men så ska min ställa sig i vägen. Ja. Jag är jätteredo att vara med kortet här. Åh, det här kommer ännu mer perfekt. Oj. Jag flyttade musen lite för tidigt. Okej, du vet vad man brukar säga, André. Tredje gången gilt. Ja, det är såklart. Säg inte så. Har du bara något chans att plocka henne? Se! Kommer jag då? Vänta, vad var det jag hörde? Var det fjärde gången? Fjärde gången gilt, exakt! Det vet hur det funkar. Jag går och farmar då, boys. Exakt hur det funkar här nu. Jag har inte lika bra känsla över den här, men visst vi kör. Oh. Se! Varför? Ja, men gubb! Åh, ja. Titta! Eller? Första försöket. Jag hade gången gill på första försöket. Jajamän. Jag ska vara med någonting annat. Det var första försöket på fjärde gången. Vänta, första försöket på fjärde gången. Eller det är så här botling ska komma till. Holy shit, vad bra han kan ganka alltså. Är du nöja med den här? Snabbt gick över från Gragas. Robban kommer ha din... Nya main varje gubbe alltså. Robban kommer ha hur stor champ pool som helst. Ja, eller hur? Alla är hans main. Nej. Jag får 21. Okej. Okay. That's kind of weird. Om jag kan överleva så kommer jag. Det är bara att överleva, boys. Jag styr och kommer också. Det är bara att överleva. Nej. Nya mainen. Draken. Nya mainen. Jajamän. Vi ska killa nu. Okej, du kör över direkt. Oj,
Ja. Så jag såg det gröna kortet alltihopa, men jag reagerade aldrig för sen för att klicka. Inte just din mappa, men... Jag kommer topp. Alltså, du går in innan varken jag eller Yasuo är här. Men kan jag få... fly. Det där var inte alls bra med oss. Vadå? Hon hade ju inte stannat kvar för att jag... Jo, om du inte hade att grejen hade hon stannat kvar. Oj. Fy fan vad drygt. Kan du säga då? För att jag sa att det, alltså, det är olika vad du får välja på... Alltså vad du gör under gamet. Aj. Om du dödar massor med creeps och sånt så får du den blåa. Blå, men om du dödar bara massor med champs så får du välja den röda. Ja, jag fick den röda. Ja, de båda två stack åt helvete. Är den röda bra? Eller? Ja. Du fick röda en player med mig ju. Jag älskar när man tar draken så här. Eller utan jungler. Det är lite så här. Det är lite fridfullt ändå, typ så här, när man sitter och fiskar typ. Ja, har vi det. Och hjälp, här har vi en blob. Han hoppar hit. Okej, där är du. Är du galen? Jag ska äga om. Ja, okej, okay, så jag råkar ta bort den tidigare, okej. Okay. Ja, jaha. Nej, det är inte. Ja, det här var den. Ja. Ja, men, åh! Vad fan händer? Fan, jag låter med TP, Jocke! Kan jag få backa här hos dig? Åh nej. De har du någon efter dig? Nej, inte så farligt. Wait, boy! Varför hoppar han in efter draken, vadå? Han tar alla. Tack, tack. Se. Det tror jag är rätt kort! Mm. Vill jag ska komma och hjälpa eller ska jag fortfarande farma? Nej, farma bror. Vi visslar på den när du ska komma hit. Nu kommer det nog i topp, tror jag. Oj, jävlar! Oj, jävlar! Mås, farmar du inte? Vad är det här? Jag var tvungen att svara. Jävlar, du ser riktigt stark ut nu dock. Kolla hur stark du är nu. Nu jävla tar du alla mons. Ta henne, ta henne. Nej, okej. Okay. Eller? Sitter du på dig? Jo då. Är Nautilus det? Nej, kolla han. Fan, det gör fan ingen skada. Där! Så ja. Dab. Nu tar vi en nästa också. Aj, aj, aj. Kolla nu var det bugget igen. Hej! Kan jag få ulta eller? Jäklar. Alltså kan någon... Hejdå! Vad är det? Jag tog en kill och så bara stack. Alltså vad fan, jag nådde honom! Nu då! Två! Ja, men vad fan! Jag tycker aldrig att spela Kane i mitt liv.
Vi nya main. Hade vi vunnit så blir det nya main nu. Gragas är min nya main, tror jag.